Himalayas rand. Där hände det konstiga saker ibland. Där bodde en trollkar som trollade så att 8 blev 19 och 19 blev 2. Han trollade så att ett berg kunde bli en fetistadsbulle med vispgrädde i. Så vattnet som rann i en flod 1, 2, 3 förvandlades till både kaffe och te. Han trolleri trollade också så att ett nötskal stack ut som en ståtlig fregatt. Så stjärnorna regnade ner som guldsand och månen föll som en citron i hans hand. Och kejsaren av Kina han sa: jag slår vad att ingen förvandlar sig till lemonad. Haha, ropte trollkarl sig då på min kraft, och simsalabim blev han till ett glas saft. Men solen sken het över risfält och älv, och trollkarl blev törstig och drack upp sig själv. Det skedde i misshugg som ni nog förstår, men